Tjena allihopa! Idag är det lösnötest. Kötterna ska vi testa på riktigt här i Jorm idag. Aprilvädret är solsken just nu. Kan ju hända något helt annat när vi kommer igång. Vad har vi med oss, Filip? Vi har med oss en Freeride 154 och en Boondocker RE 3900. Freeriden 154 som är en shorty nu då, 21. Så det ska bli kul att känna på den i kort chassi också. Vad har du med dig, Larsa? Ja, med mig Lynx DS, också 3900. Yes. Och jag har ju plockat med mig de tunga korten, så jag tog ju Summit 154 850 Turbo. Jag och Lars har ju bara kört 165 tidigare på försäsongsmodellerna och testat dem. Jättetrevlig maskin, men vi tror väl kanske lite mer på 154 för vår körning. Så det ska bli jäkligt kul att känna lite kortare hur den känns. Ja. Det ska bli intressant, riktigt. Och sen så har vi faktiskt ett riktigt trumfkort i sammanhanget här, och det är ju X-Terrain Brutalen 850 som, ja, den må ha 50 bred matta, men den har också 60 kammar, så att den ska ju jämföras med det här lösnösegmentet på de flesta områdena. Så vi tar väl och drar igång helt enkelt, ja, och känner på maskinerna. Häng med! Yes, lösnetestet avklarat. Kötmaskinerna. Lyngsarna, Filip, vad... Jo, vi har ju haft med oss en RE 39 och en DS 39. RE är ju mer lekfull i mitt tycker, och jag som gillar att hoppa och studsa liksom. Men det märks när man kommer av leden att DS är väl mattan och så. Det är bättre grepp i lösningen. Jo, men när vi jagar ju varann på leden bara för att känna liksom, vad är faktiskt skillnaden? Hur fort går det att jaga någon annan och så vidare? Men alltså, jag hade ju egentligen inte riktigt en chans med DS:en efter RN på stygg led. Det har väl mycket med dämpning att göra också, och att det är lite hårdare kammar också. Jo, men och den har ju bara 64 kammar, bara, det är rätt mycket det också, men det är väl främst egentligen boggen också där som gör att vi har grövre dämpare, vi har en helt annan bogge som är gjord för att verkligen ta stryk när man hoppar eller kör riktigt hårt på en led. Men sen när vi ställer och kliver ut i lösnön, du har kört mycket av den också på lösnön, alltså då känner man ju verkligen att DS Plus boggen, den går ju verkligen ovanpå snön och tar sig ju upp. Ja, det är ju inte bara att den har 75 kammarna. Nej, den kliver ju upp på ett helt annat sätt och den sitter bättre. Liksom, den sladdar inte lika mycket, och jag tycker det är samma som i fjol också. Att jag säger exakt samma sak, att den är skitbra. Ja, men alltså boggen är ju ny förra året. Men det är ju första år man verkligen har testat den, kunderna testar den. Ja. Många tycker att det är verkligen den här stora skillnaden som Lynx har väntat på just lösnö, tycker jag. Men sen hade inte vi riktigt förutsättningarna i fjol heller att testa lösnö med den. Nej. Så att nu idag har vi faktiskt fått lite försmak på det i alla fall. Ja, absolut. Sen gillar jag skarpt att Lynx också har tagit efter och satt det här tunnare styret, lite tunnare handtag.
så man har lite mer känsla i styret. För det är ju en jäkla skillnad tycker jag. Absolut. Det är samma styre som sitter på experten i år. Ja, precis. 20 experter som kommer det tunna styret. Och det är grymt. Ja, verkligen. Alltså det är verkligen stor skillnad i känslan i händerna. Helt klart. Sen har vi ju testat Freeriden. Ja, Freeriden och Summit 154 Turbon. Ja. Alltså det var ju vad du och jag förväntade oss egentligen. Och du, Filip, har ju faktiskt inte kört den förrän nu. Nej, jag har inte kört Turbon alls egentligen. Ni har ju varit iväg och testat 165 i alla fall. Ja. Men det märks ju jävligt väl vilken ork det är från botten. Mm. Nu är inte vanliga standard 850 dålig överhuvudtaget. Nej, absolut inte. Men det är just det där att det här vridet som vi har i turbon med nästan 50% högre vrid. Alltså man känner ju verkligen det här vi har pratat om tidigare. Att man behöver ju verkligen inte ligga på varv. Nej, du kan smyga lite mer och sen när du sätter den i väggen då skjuter det på ännu mer liksom. Det lilla man gasar, det blir verkligen hela vägen ner i mattan med mycket kraft hela tiden. Och där freeriden, alltså den summiten vi har, det är ju en expert. Alltså det är ju Kashima-dämparna lite hårdare än en vanlig Summit X, absolut. Och så har vi ju dämparna i boggen. Dämparna i boggen också. Men jag tänkte på Balata-justeringen. Ja. Den känns ju också väl när det väl är mycket, mycket snö om man inte vill att den ska stiga. Som man kan begränsa då. Men freeriden, den har ju en hårdare setup och det är ju för att den ska ju vara lite mer brutal för att kunna köra på hårdare. Ja, men det är ju lite grann som att jämföra R1 och DS:en. Det är, det är för en mer aktiv, hårdare åkning. Ja. Den funkar ju även för lösningar, men den är ju liksom, den är gjord för att piskas och liksom köras rejält med. Ja, men det är större skillnad på lynxen tycker jag än vad det är på skidon. Ja, mycket större. Absolut. Nu sen freeriden år har vi också fått, vi har fått shorty-tunnel på den. Ja, märks och, jättemycket. Ja, märks jättemycket. Det känner vi ju redan i fjol på experten, men i år också på den. Ja. Och framförallt någon som vi inte ens har här nu, men som vi nog ändå vill slå ett slag för, det är ju faktiskt freeride 146. Och den har ju också shorty-tunnel. Ja. Och summit chassit, alltså summit fotstegen med de här jättestora utsläppshålen i hela konstruktionen jämfört med tidigare. Ja. Och det tror vi väl allihop att det kommer nog faktiskt bli en av de absolut mest populära maskinerna. Och det roligaste. Ja, alltså du har ju kört en kortad. Ja, jag har ju åkt en Boomwalker 3.7 som är kortad. Till 3.5? Chassit är kortat till 3.5 chassit, så det är, man kan ju kalla det short. Och det är det roligaste jag har kört någonsin. Och då har jag ändå kört ganska mycket maskiner tycker jag. Men det märks ju väl att du har en kortare tunnel. För du kan ju vända runt den så sjukt mycket lättsammare. Ja, absolut. Än när man får isläpet längst bak. Ja, men det finns ju ingenting som bromsar riktigt. Så att du kan ju slå runt hur rätt som helst. Ja. Du behöver inte ens anstränga det. Nej. Så jag tror på den här freeriden. Jag är helt stensäker på att den kommer bli grym. Ja. Även fast vi tyvärr inte har fått testa den. Sen tycker ju vi, både du och jag i alla fall mest har ju upplevt freeride-styret. Det är också nu ett tunnare styre i år. Ja. Men styrhöjaren. Ja. Ja. Jag åker expert idag. Ja. Och då är det en lägre styrhöjare. Och det märks väldigt mycket tycker jag. Mm. Jag har mer kontroll på den. Och, men det tunna styret, det är grymt. Ja, jag är också kortare som dig. Men överlag så man känner att man har ganska mycket mer kontroll när det är lite lägre. Och det är väl därför man har valt att ta det på just en expert. Ja. Man ska ha mer kontroll över en expertmaskin helt enkelt. Ja. Det är väl så man kan sammanfatta just den delen. Ja. En sak till som vi har nytt på skidorna i år, på de här maskinerna vi har testat nu, det är ju den här nya lättviktshuven. Ja. Den är grym. Ja, alltså den känns så himla smal fram till. Ja. Och man får så mycket mera syn tycker jag av skidor. Och känslan är att allt blir mindre. Den blir smidigare. Den känns mer kompakt. Ja. Sen har vi faktiskt tagit bort de där luftintagen som faktiskt har gått sönder ganska lätt. Ja, burkar man väldigt snävt mot björkar och så här. Så det är ju de som gärna vill ta stryket. Ja. Nu har vi ju hårt på hela sidorna. Och så tar vi luften upp till.
Och det rensas ju väldigt bra från lössnö som kommer ovanifrån. Mm. I och med att det vibrerar bort väldigt fort och mycket, mycket luftintag, så att det alltid har bra effekt i maskinerna. Ja. Och det är en stor skillnad. Ja. Dynan? Dynan på experten, absolut. De har gjort en ännu lägre mot i fjol. Ja. För på freeriden sitter ju expertdynan från i år då. Precis. Men de har satt en ännu lägre på årets expert. Jag upplevde ju, nu är jag väldigt kort, men alltså jag känner ju stor skillnad när jag ska prova kliva över på den låga, låga dynan. Hur smidigt det är. Och ja, det är ju bara att... Man önskar att man kunde ta bort den helt nästan, men då kan man inte sitta. Men då gör det så jäkla ont när det inte går som det ska. Ja. Ja. Nej, men sen, vi kan ju prata egentligen hur mycket tech som helst om 850 Turbon som är helt ny för år. Men vill ni höra exakt allt om den, då tycker jag ni ska gå in på våran andra... Andra avsnittet som vi gjorde i vintras om det i våran YouTube-kanal. Sen måste vi väl ändå ta och redogöra för vårat lilla triumfkort här. Det var ju Brutalen som vi tog med oss. Och ja, den är ju brutal. Det är ju faktiskt inget snack om saken. Ja, det är precis vad den är. Vi har haft med den hela dagen. På alla ställen vi har kört med de andra lösningsmaskinerna har vi kört med Brutalen. Bara för att testa, klarar vi av att köra den här i samma terräng i lösningssegmentet? Ja, vad är svaret egentligen? Jo, det går ju. Den är tyngre, absolut. Mycket, men det är bro. Inte mycket. Mycket alltså, den ser tyngre ut än vad den är. Ja. Det, ja, den är mycket beror på mattan också, att den är 50 bred. Mm. Men den har ju igen det också, för det är mycket matta i snön som... Ja, när man väl lägger ner hela mattan, ja, då får ju de där 60-kammarna, de skickar ju en precis dit man vill. Ja. Det tvekar ju inte då i alla fall. Nej. Utan det är ju, bryta upp den, absolut, det är tyngre än en Summit eller en DS. Ja, men det är det. Och det ska det väl vara. Det är ju en skillnad. Ja, absolut. Men den har inte gjort bort sig där vi har kört idag i alla fall. Nej. Under förhållandena den här aprildagen. Vilket har varit ganska bra förhållanden, måste man ändå säga. Vi har filmat även igår med andra maskiner. Då hade vi jätteväxlande väder. Idag har vi haft faktiskt det bästa aprilvädret på länge, skulle jag säga. Så att vi är väl sjukt nöjda. Mm. Och jag vet inte, jag tycker vi summerar det med att är det så att ni har några mer frågor om det här, då hör ni bara av er till oss. Ring, mejla, kom in till oss. Så ska vi hjälpa er om ni undrar något mer om de här maskinerna. Ja. Så ska vi hjälpa dig hitta helt rätt maskin för just dig. Mm. Yes. Tack för idag. Tack.